Stefan Mikkelsson, vad gör du här? No, jag deltar i Sápmi Pride och jag representerar ju Sametinget och försöker ge stöd till människor och som vill ha mångfald hos människorna nu då vår natur är satt i fara av tillväxtekonomin. Mitä tappaa tämä huva? No, minä tappaa avulemin Sami Pride. Okei. Okay. Ja mä olin ton Vatmanan paradas. Tämä on tietysti paljon tehdään noissa chaiit. Chaiit puhkeet ei olisi maailmaa, jotta puhkeet olikin tohki juva. Millä vaatsan kiirunin ja millä vaatsan tulli napelle tiimu vai joita meidän lemmas takkaappiin vaan sen pistät saamit ja vissitteko mikä aktakille taas ja tuarjottan queer saami movement vai Mille tähpä uvan tappe kiironi sotne? Tappele tähpä uvan Sápmi Pride. Tälle vuosimus alko almo Pride näilmis. Ja mille borremus leemasan? No alo leemu mun mielestä nuo suoremusta ahte mun peasan oina eara sä me latsai. Tuota kohtelee muhtin Connection, CSV ja Queering Sápmi kaskan. Joo, tietoske. Tämä chaihi ahtelee räämis. Mun on CSV, tämä chaihi ahtelee Sápmi, lasatuna räämis. Queer, det handlar om att mun ja backer mun län ja därför är det docket. Varför är det viktigt att vara här idag? Det är jätteviktigt att visa att alla har rätt att bestämma över sitt eget liv, över sin egen kropp. Och jag tycker att genom att delta här så visar man att alla är lika värda. Varför är du på Sápmi Pride? Därför att det finns en allvarlig sak bakom det andra. Vi måste synas och det finns de killar idag som tyvärr inte får komma ut i sin egen sameby och jag är här för att sätta er. Jag finns och vi ska flytta berg, men inte Kiruna. Sápmi Pride! Sápmi Pride! Sápmi Pride! Historiskt, det är helt sjukt. Det är typ 300 personer som går i tåget genom Kiruna. Jag ser det omkring, det är helt fantastiskt. Hur började det här? För 4 år sedan, med Queering Sápmi, eller menar du idag? När vi ställde upp oss utanför Folkets hus. Jag tänkte faktiskt på 4 år sedan hur det är. Ja, men för 4 år sedan började jag och Sara Queering Sápmi. Där vi ville lyfta röster som inte hade blivit lyfta ännu. De queera samiska rösterna. Och nu 4 år sedan, och då var det som att vi möttes av att de här personerna inte ens fanns. Eller att det var omöjligt, att ingen skulle våga prata. Och att vi aldrig skulle hitta dem och att... Ja, att det här inte skulle göras för det inte behövdes. För vi har inga problem med homofobi i Sápmi eller... Nej, men det är bara det att vi pratar inte om sånt i Sápmi. Men nu jävlar pratar man om det. Det är så sjukt bra. Jag tänker att det här är ett bevis på att det har behövts. Och att det här projektet verkligen har gjort skillnad. Jag är så sjukt stolt över det. Och jag är så stolt över alla som vågat prata om det. Hoppas det går bra i rengäret! Talma är här! Så jag har... Jag har varit med på paraden nu och det var ju fantastiskt. Det är en otrolig grej. Det är så fantastiskt stark energi och jag var helt, jag var rörd. Det är fortfarande, det var jättestarkt. Ja, nej, jag håller med där också. Och det är jättefina utställningar här också. Som de är verkligen värda att titta på. Och allting har varit väldigt fint och bra genomfört. Väldigt, ja, det har varit kul. Ja, millä ei ulmil täynnä paraadin?
ma ka leka at tälle alu tego de alas tego vuosi hit pipere tego juurta ke tolla juurta ke ies mutta tego vuosi hit at me tälle rahpas serku tage tälle rahpas tego tan kiirinen rahpas kauppuki ja nu mutta tälle alu mun mielestä tehelas vuosi hit ja tälle ta mun jakkele manimille vatsanan paradas. Vi gick här idag tidigare för alla queera samer och där mer naturligt att vara queer än att ansluta sig till den dominerande normen. För det, i naturen är det onormalt att alla, att allting ser ut likadant i en skog eller i, utan det är mångfalden som är det normala i naturen. Och så borde ju vara ett samhälle också, att man inte ska bli förvånad för att människor vill klä sig olika eller vara olika eller göra olika saker och tycker om olika människor på olika sätt. Så det är det västerländska samhället som har gjort att vi har försökt anpassa oss till en norm som inte är en bra norm för vare sig män eller kvinnor.